Ännu en personlig betraktelse över tidens tecken. Dokumentär på tisdag, alltså i ettan. Mycket välkomna till den här lördagskvällens program hos oss i tvåan. Om ungefär 20 minuter visar vi den sista intervju som gjordes med den engelske tv-dramatikern Dennis Potter som avled 1994. Och närmast ska vi bege oss till Stöde kyrka i Medelpad där klockorna ringer till helgmålsbön. Idag gästas man av en nyfiken besökare som går på upptäcktsfärd i kyrkan.